Hej och välkomna till Manligheter. Jag står här med ett par hängselbyxor. Och hängslen, ja, det är kanske inte någonting man ser varje dag nu för tiden. Men förut så var det A och O, eller grunden egentligen, när man hade en kostym. Dels på den tiden när tredelade kostymer var egentligen basutgångspunkten. Ni vet, om ni tittar tillbaka på gamla västernfilmer och framåt så hade man alltid väst nästan till sin kostym. Sen försvann det där och det finns en speciell historia bakom. Men och då höll man upp byxan med hjälp av hängsler och sen täckte västen själva byxlinningen och sådär lite grann här på sidan. Och man blottade väldigt sällan hängslerna förrän man knäppte upp västen och då såg man hängslerna. Så hängslerna var egentligen något form av underkläder eller underplagg kan man säga. Även till en dubbelknäppt kostym som var ju väldigt vanligt tidigare så har man alltid hängslen. Och vad beror det på? Jo, hängslen passar väldigt bra till byxor som har frontväx, alltså gångväck här framme. Och det har man ju alltid nästan till dubbelknäppta kostymer har man haft traditionellt sett. Man väger upp det här, alla knapparna här uppe också med frontväx här. Och det är ju så att gångväck är det som klassiskt egentligen sägs ha bäst fall. Och en klassisk byxa med gångväck, den sitter alltid lite högre upp här uppe, ungefär vid naveln. Det vill säga vad man kallar för den naturliga midjan och inte på höften som moderna jeans. Och när man har någonting på den naturliga midjan, om ni någon gång har försökt med ett par byxor, så är det ganska svårt att hålla dem på plats med en vanlig livrem eller skärp. Utan det är mycket lättare med ett par hängslen, då hänger de där de ska så att säga. Så, hur ska man tänka på om man vill ha ett par hängslen? Att ha ett par hängslen är ju som sagt egentligen ingenting man visar upp. Det blev en liten symbol. Om ni minns Wall Street var det här på 80-talet och så när man började ta av sig kavajen på kontoret. När det började kutym att man faktiskt gick runt med skjorta och slips bara och hade kavajen hängande på kontorsplatsen. Och det berodde ju på att aircondition och så var så det kunde ju göra så bra temperatur att man inte behövde ha på sig plagg för att inte frysa. Och då blev det kul att ha så här flashiga hängslen som de här med och så här. Ja, det är faktiskt Brooks Brothers symbol på kan man tycka är lite töntigt, men jag tycker de är fina i sidan. Så, och idag är det ju inte riktigt det. Men om man vill ha ett par hängselbyxor, vad ska man tänka på? Jo, först och främst är att eftersom att det är till för att ha hängslen så ska det egentligen inte finnas några hällor för livremmen. Utan byxorna är till för hängslen och inte någon livrem. Har man hängslen med såna här hällor, då blir ju hällorna att sitta på så här helt nakna. Och det ser ju fånigt ut. Att ha livrem samtidigt som man har hängslen, ja, det ska man ju såklart inte ha. För de fyller ju, det är som att gå med en hjälm också på huvudet. Man behöver inte säkra upp byxorna så mycket. Och det andra är att knapparna ska sitta på insidan. Så här. Och inte på utsidan. Så här ska de sitta. Och varför då? Jo, för att det är där man håller upp byxan. Då behöver inte vara här, utan då döljs de bättre. Och om man har väst till exempel, så gör det ingenting då om lite av byxan syns här nere. Man kommer ändå inte blotta någon form av underdetalj som det här till exempel syns på sidan. Om man har väst tillsammans med bältet till exempel så syns bältet väldigt mycket och det bryter liksom kostymens silhuett. Så det ska finnas på innersidan. Undantaget är om man har till exempel arbetskläder eller jakt tweedkostymer traditionellt brukar ibland ha de här knapparna på utsidan. Jag vet egentligen inte varför. Kanske är det någon så här säkerhetsdetalj att man ska kunna dra av sig byxorna om man fastnar eller någonting sånt. Men så brukar det vara. Här har jag faktiskt ett par manchesterbyxor där man har både heller och knappar och knapparna på insidan. Och det här gjorde jag förut och så gick jag runt med dem så här och så hade jag hängslen och så bara hällerna på utsidan. Nu syns inte det så mycket, men om man har ett par byxor så här som man vill använda med hängslen då kan man faktiskt ta bort hällerna. Och om det är manchestertyg så kommer det inte synas några märken. Flanell möjligen, men chino och så annat, tyvärr så blir det ju märken efter hällerna så då funkar inte det så bra. Och det skiljer den då från en vanlig bältesbyxa. Då har man hällen och inga knappar på sidorna. Och det är väl de olika byxmodellerna. Då är frågan, vad ska man välja? Poängen här tycker jag just är att kom ihåg grunden. Hängselbyxor, eller hängslen, passar bra för byxor med som hänger vid den naturliga midjan. Och de byxorna har ju oftast frontväck och tillhör en kostym. Och då är det väldigt bra hängslen. Vill man ha ett par lite mer moderna eller lite mer byxor som sitter vid höften, då är livrem eller skärpt och med heller mycket, mycket bättre alternativet av de två. Så det är egentligen ingenting som är snyggare än det andra skulle jag säga, utan det beror på vilken typ av byxor man vill ha. Men jag tycker alla ska någon gång testa ha ett par klassiska byxor med hängslen och utan heller. Det är en skön känsla.